inte om ni någonsin har varit med om det, men jag skrev ner adressen dit vi ska idag på en lapp igår för att ha med mig i bilen till navigatorn, och när jag är lite stressad och lite bakom schemat kommer ut i bilen så tar inte navigatorn den adressen. Något irriterande. Men efter mycket om mig har jag fått in en adress i navigatorn som jag hoppas är rätt. Så vi får ha lite mer rotation på Hiluxen, men det är lite väglag också som styr att vi kan inte köra allt för raskt. Men vi ska nog kunna hinna i hyfsad tid ändå. På morgonen samlas vi för en fika och lite jaktsnack i jaktstugan. När man tittar på troféerna på väggarna så skenar fantasin iväg lite kring vad som kan komma i pass under dagen. Tord och BG kommer sätta ut det. Tord inte han, BG där. Kommer sätta ut det. Så frågar de om de inte säger någonting om farliga på utryckningar så frågar de. Men de brukar vara duktiga på att säga det. Tjäle har det knappast hunnit bli i natt, men var försiktiga ändå på vägar och sånt om ni ska skjuta på grusvägar som är hårda och sånt. Se till att ha bra med kulfång. Efter jaktledarens genomgång av dagen så blir det passloppning. Sedan bär det av ut till dagens första såt. Första passet. Det är spännande, helt nya marker. Ja. Och går in här. Ja. Följer rakt in förbi bikuporna. Ja. Och sen en bit igen där är står i tom, där är en öppning där inne. Ja. Och det är precis på andra sidan gärdet. Ja. Och du har en skytt i gärets längdriktning där uppe på men det är inga problem. Hur långt bort? Okej, men det är jättelångt bort. Vi ser inte varandra. Nej, det gör vi inte. Så. Det är en... Från vilket håll kommer drevet? Vi kommer nerifrån. Ja. Vi går in här också. Ja. Följer vägen in och sen till höger så är tornet där. Ja, jättefint. Tusen tack. Idag är vi på en skånsk blandjakt kan man säga, klövvilt. Vi skjuter vildsvin, dovvilt, kronvilt. Vi har fått passlottning så att det är rättvist sådär. Vis av tidigare jakter här så vet jag att detta är ett bra pass, nummer 11. Så att förväntningarna är på topp i första släppet nu så, och vi har bra väder så att ska nog gå bra.
sista skottet. Gick en liten bit innan han la sig. Vi ska titta på den här scenen i repris och analysera lite vad det var som hände. Jag ser hjortarna komma ut precis ur riset här. Medan sen tappar jag bort dem på grund av att träden skymmer sikten. Jag ser inte ens att de är på väg mot mig. Men det gör kameramannen och kameran som kan följa dem ända in i pass. Där hjortarna stannar så vågar jag inte höja bössan. Det är först då jag ser dem för att jag är rädd att de ska kasta. Vilket jag då tänker att när det blir lite rörelse på dem så får jag höja bössan och försöka få en skottchans. Men hjort nummer 2 får för sig att springa väldigt fort. Och man kan säga här i slow motion att mitt skott går väldigt nära den. Det är bara frågan om någon centimeter så hade det varit en klockren träff. Men jag vet ju inte om det är träff så att därför får jag följa upp med ett nytt skott och en skottvinkel som jag normalt inte skjuter på oskadat vilt. Och här kan vi ju se en väldigt tydlig träff i djuret och att den är kraftigt medtagen innan den försvinner ut ur vår synfält. Nu ska vi besöka Adam på hans pass och se vad som händer hos honom. Fick du den? Ja, fick du den? Gött. Ja, då sitter vi här i tornet och det är en väldigt fin morgon. Vi är på hjort- och vildsvinsjakt. Jag satt och tittade på andra hållet där när David där, han förvarnar mig att det kommer en ensam dov in i passet. En ensam hind som skulle slinka ur drevet. Och den fick ett bra läge på så att den gick ner direkt i skottet. Så det känns bra. En kanonstart. Jag vågar inte ta ett skott där långt. Jag vet inte riktigt var drevfolket är. Han kommit lite närmare så jag har fått andra kulvinkel. Ja, det är uppfattat. Jag har brutit första säten. Vi går ner och markerar ut skottplatsen här och se, det kanske är mycket så vi kan hitta den direkt. Ja, då sitter vi här med resultatet av första drevet. Kom en ensam hind, dovhind, som gick ur drevet utan hund och hade inte särskilt brått så att jag kände att den skulle stanna till någon gång här. Och när hon stannade till mellan 2 träd då var jag med och det tog perfekt högt och långt fram i bogen så att la sig direkt. Det är ett perfekt skott.
Kom nu. Hej! Jag har en påskjuten dov här. Jag är tydligt träff i den, men frågan är om det är frambensskott eller om bara den ligger här. Jag sköt ett skott här någonstans. Det blev inget svårare sök. Vi fann doven direkt vid de första granarna precis utom synhåll från passet. Det är alltid svårt att man skjutit ett skott. Man står eder träff och sen och sen får man följa upp med ett skott och dålig vinkel, men det har vi tagit. Ja, det är skönt, den ligger där i alla fall. Frågan är, du sa att den gick över. Ja, va? Nej, men alltså den sist jag såg där bäcken möter skogen, då menar jag här någonstans. Här tappar jag, för det ser jag inte från tornet, va? Så att det stämde ju väldigt bra. Så hämtar ni det här eller ska vi dra det med oss ut? Jag kan leva och dra det med oss. Ja. Jag har en sån. Men så? Om du inte vill slita. Nej, det är inget. Jag har en sån du har över axeln. Ja, så tar vi varsitt ben. Det är ju vilket så. Ja. Jag får lugga på den sidan. Vi blir upplockade efter första såten och snabbt utställda till såt nummer 2 som vi ska hinna med innan lunch. Vi får pass i en skogskant där vi driver så att säga såten som är skogen och vi har fält i ryggen. Ja, där får man bättra på lite. Jag ska inte lägga bort en grenen, men kan inte göra för mycket eller men det blir lite bättre då. Jag vet så bara passar ut egentligen, men det var ingen grej som störde mig. Ett skott från vår passgranne får oss till att vända oss om och titta ut över fältet och vi möts då av denna syn. Ja, vi kan ju ganska tydligt konstatera att det var en total flatbom här som jag gjorde när hinden kastade. Så vi får se om det har blivit några nya skottchanser. Det beteende vi ser här för doven som flockdjur är ganska signifikativt för hur de kan uppträda när de kommer så här på öppen mark. De klumpar ihop sig och erbjuder inte speciellt mycket till skottchans. Det är en form av försvar de har som flockdjur. De har stått här ute i 8-10 minuter så vi har klippt ner den här scenen och jag känner att de är på väg lite hit och lite dit. De kan lika bra komma rakt upp i knät på mig som att gå vidare. Men jag känner vid ett tillfälle här att nu börjar det bli dags att försöka komma till skott igen.
En trillar. Tyvärr har inte skyttet med mig riktigt idag. Jag uppfattar direkt i skottet att jag har en träff i bogen och jag ser också rött uppe på bogen. Men kameran som har en väldigt mycket större zoomomfång än vad min drevkikare har, jag uppfattar ju här att träffen sitter ju högt i benet med möjligtvis att det kan ha slatt upp mot bogen, men det är definitivt ingen bra träff i träffområdet. Vad som är tydligt här också för flockor som vi kan säga här, det är ju att det påskjutna djuret försöker hålla ihop med sina flockkamrater tills den inte orkar längre, och då delar de på sig och det påskjutna djuret kommer nog försöka ta stårläge här ganska omgående. Så detta blir ett fall för eftersökspatrullen. Det var ju klart träff i den första skottet, det kastade de ju precis när jag sköt. Och sen andra skottet så ser jag att jag träffade, jag trodde den skulle gå ner flera gånger. Men den har ju delat sig från flocken så att det är högst troligt att den ligger där borta. Så jag tror det har tagit lite lågt. Då är såten bruten och vi ska väl gå och på något sätt förmedla min påskjutning här. Det är faktiskt inte jättemycket att markera ut, utan det är mest förklara vad de har gått här. Vi ser ju att det är träff i den. Jag så tror att den ligger precis innanför trädridån här. Så vi går och löser det. Då kommer väl hämta. Ja, grattis. Jag siktade, jag hade en rätt så bra lucka mellan när de stod här ute, men jag tänkte det är nog lite väl häggalet skjuta framför dig. Ja, det hade jag inte gjort. Jag satt den första, den vinklade precis när jag sköt. Ja. Så man ser det så tydligt, det ser rätt roligt ut på filmen, för man kan nästan skönja kulan i luften precis innan den slår i marken. Ja. Så att... Jag vet inte var de kom ifrån. Jag vet inte heller om de kom, för vi har inte sett dem, inte hört dig skjuta. Ja, när jag satt där så tittade jag ner och fick jag syn på de kom där ute. Ja. Jag tror de kom ner från buskarna där. Ja, ja. Du har också suttit på dem, samma raka. Ja, precis som Därför att det var ju precis som de ville in här, så jag trodde jag skulle få tillbaka dem rakt in i knät här, men de ville ju vinkla bort det igen. Jag undrar om inte det var ledare. Jag sköt den sist, jag vet inte om du säger det. Nej, jag såg inte i skott, jag bara hörde. Då tittade vi, då såg vi dem mitt ute på. Då var de nästan väg mot oss i denna svackan här ju. Så att mitt första skott var betydligt närmare än andra skottet ju. Ja, sen bara stod de och frontade emot. Ja. Och så klumpade de upp på sig. Strax var vi tillbaka efter andra såten för att käka en god lunch i jaktstugan. Innan vi avslutar dagen med den tredje såten. Ko med 2 kalvar. Eller en kalv. Det är alltid trevligt med älg. De står inte på parollen här idag, men alltid kul att ha dem i såten. Sånt här pass som jag är jätteklar till vilken kikare jag ska ha nu i drevjakt, så jag har ju på min 1-4 som standard. Jag har öppet tyge, jag har helt själv, inga andra passkyttar att ta hänsyn till. Jag kan skjuta på i alla fall 150-200 meter om det skulle vara som djuren kommer rätt. Samtidigt som jag har 2 riktigt feta växlar mellan en på 8 och en på 15 meter från tornet här på äsket. Jag sitter här nu 1-4 eller 3-9 kikare. Fundera en liten stund till.
valet föll till slut på drevkikaren, 1-4. Och det är på grund av att jag kände att chanserna var större att vi skulle få viltet på nära håll. Och skulle det komma ut något att ställa sig på längre håll så fanns ju också möjligheten att kunna byta lite diskret vid det tillfället. Medan den möjligheten finns ju inte om det kommer en rast uppkommande situation på nära håll. Och det är det jag tycker är bra med dagens moderna snabbmontage, att man kan ha valmöjligheterna med sig att få kikare ut och välja kikarsikte allt efter som man ser hur såten och passet ser ut. Klockan 1. Är du med, David? Den står bakom träden så jag ser inte den. Det kommer en kalv efter. Jag har inget kulfång. Med på kalven. Ja, om det går. Jag ser inte kalven. Ja. Kan du ta kalven först? Ja. Ser du kalven, David? Jag ska bara få den fri från trädet. Kalven alltså. Det gick inte. Fan alltså. Ja, det är inne på grannmark. Se hur snabbt chanserna kan komma. Jag var tvungen till att slå en 7. Ställ mig och pissa ut från tornet. Jag vet inte om det kommer en 5 bock.
bastbock springandes. Jag tittar på den, så Oliver som filmar. 2 svarta hjortar in i slyet. Men de reagerar nog inte över mig utan de reagerar över bocken. Det var en som har kommit ut. Sen den andra svarta också kommer. Uppfattat, det går inte. Jakten avblåst för idag. Och man kan ju säga att det har varit en fantastisk dag ju. 3 såtar, 3 skottchanser. Jag har levererat 2 vilt här så jag hoppas bara att de hittar den sista också. Nu börjar det bli lite bistert stå ute. Ja, härligt. Stor hind. Jäkligt vackra, de som är så mörka som den är. Fick ju en bra bredsida på henne. Hon har väl gått en 30 meter från skottplatsen här någonting. Så då vi släpper upp henne till vägen här och så ska vi kul att höra hur det gått för Adam här i denna såten. Ja, då är dagens sista drive avblåst. Vi hade en möjlig skottchans här, vi hade lite dålig vind. Det kom hind och kalv smygandes in i passet, men det ville sig inte. Men det har smält ganska bra runt om i såten, så att jag tror nog att vi har fått en lyckad dag trots allt. Vi har fått god mat idag, vädret har varit med oss, inga skadade hundar. Och det är värt mycket i dagens resultatfixerade jakt tycker jag. Så att vi ska gå tillbaka nu så får vi se vad som ligger. Det är ett helt fantastiskt resultat. Jag och BG och Tord är i alla fall hur nöjda som helst. Ni har levererat 21 hjortar och 2 grisar och 1 räv. Och så här på slutet så vill jag tacka alla inblandade i filmen till att ha varit med och bidragit till en mycket trevlig jaktdag. Och ni som undrar hur det gick för doven när jag sköt på i andra såten så hittade de duktiga eftersöksjägaren den en bit in i skogen.